efter en sån här kväll. Jag känner att det är rätt viktigt att ha lite distans till det. Det är klart man blir lite ledsen. Hästarna har inte riktigt har presterat som vi ska, men det finns de som i världen som har lite större bekymmer någonstans man lutar sig då. Det var det bästa svar vi har fått ikväll. Ska vi börja med match 1 då? Vad säger du om den hästen ikväll? Ja, visserligen fick utvändigt leda, men började aldrig köra någon gång. Och jag trodde att jag skulle ha lite mer gas sista biten. Så att, ja, det var en liten besvikelse. Och Melby Jinx galopperade i värmningen i provstarten. Men i loppet så skötte han sig. Hur kändes han? Jag tror att han skötte sig mycket för att jag körde honom som en traktor. Jag hade tänkt faktiskt bara lägga ner honom i banan och köra till slut. Men när jag började göra det, då ligger han nära till galoppen då. Så för att ta honom till final så fick jag låta honom löpa på lite. Och det är klart att det blev tufft samtidigt. Så det är inte riktigt samma tryck som det var i senaste starten. Men han fick en tung resa. Jag ska inte gnälla för mycket. Alltså han är i final. Vi kan inte vinna finalen idag. Men vi kan förlora den. Nu har vi inte förlorat den än. Men det är klart att vi får ett sämre skap. Tack så mycket. Tack. Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Galopp för nummer 2, gubben Noack. 3, Cash Bore till ledning för 4, Wrecking Ball. Galopp också för 6, Nocturnly. Diskvalificerad häst nummer 2, gubben Noack, Kevin Oskarsson. 3, Cash Bore, före nummer 4, Wrecking Ball, 5, Spotlight Vixi. I andra spår 7, Fall. Invändigt är 11, Spida då, som sjätte sedan 10, Sobel Nitz. 500 meter, 1.09,0. 3, Cash Bore drar iväg några längre före 4, Wrecking Ball, 5, Spotlight Vixi. Fjärde nummer 11, Spida då, utvändigt är 7, Fall, var i rygg 10, Sobel Nitz. Längre ner invändigt 1, Roslovoid, i andra spår 12, Dance of Hope. Där bakom nummer 8, Inasava Smart. 3, Cash Bore i en stor ledning före nummer 4, Wrecking Ball, 5, Spotlight Vixi. 3, Cash Bore som är på väg upp till passering 1000 meter efter 1.11,2. Vi börjar sista varvet med 3, Cash Bore. I en stor ledning då, före 4, Wrecking Ball, 5, Spotlight Vixi, fjärde häst 7, Falm, femte nummer 10, Sobel Nils. Sedan är det nummer 12, Dance of Hope, 8, Inasava Smart, 11, Spida då och 1, Roslott. Precis där bort till långsidan, 3, Cash Bore. Alltjämt många längder före 4, Wrecking Ball, och galopperar nummer 5, Spotlight Vixi. Nummer 3, Cash Bore. Före 4, Wrecking Ball. Fram som tredje nummer 8, Inasava Smart. Som fjärde är det 7, Falm. Sedan 10, Sobel Nitz. 4, Wrecking Ball har tagit upp jakten ordentligt på 3, Cash Bore. Och kommer upp utvändigt här mitt i sista kurvan. Sedan är det 7, Falm och 8, Inasava Smart. Nummer 4, Wrecking Ball. På väg att ta över ledningen här när det är 300 meter kvar. Via tredje spår kommer 8, Inasava Smart. Det finns också 7, Fall, men det är 4, Wrecking Ball först in på upploppet. Nummer 4, Wrecking Ball i en klar ledning för 8, Inasava Smart, 7, Fall. 7, Fall 2 nu, men det är en bit fram till nummer 4, Wrecking Ball, som är på väg mot segern. 4, Wrecking Ball. Ricardo Bianchi tillsammans med 4 Wrecking Ball vinner V86:ans 7:e avdelning i dagens dubbel i ledningen. Vad säger Stefan prestation? Ja, var ju bra. Nu blev det ju väldigt överförsett tempo då av nummer 3 Cash Bore här. Men jag tycker Ricardo Bianchi körde bra. Han låg på lite avstånd bakom med nummer 4 Wrecking Ball. Sen är jag ju precis imponerad av Widman. Plockan, han har 8 år, var han sin andra start i livet. Bra plockan här som ensam vinnare på dagens. Det får man verkligen säga. Strax under 10% var han spelad nummer 4 Wrecking Ball här i dagens dubbelinledning. Eskil, det blev ju verkligen ett splittrat fält. Och hur tänker man egentligen i de där lägena som kusk, tror du, när de är ute? Och det blir på det här sättet i loppet. Det måste ju förhålla sig till det, så att säga.
Ja, och det är inte alldeles lätt att köra där bortom från nummer 3 Cashbor. Cashbor är ju alldeles för pigg, skenig formulering 11 och 3 första varvet. Och som Stefan säger, han gör det väldigt bra i Carabianco. Han kör en bit bakom för att passa sin häst som allra bäst. Och jag ser egentligen att han leder fältet där bakom, för Cashbor leder ju tåg med 30-40 meter. Och då misstänker man att det inte kommer hålla hela vägen. Han går ut i det här läget och forcerar inte sin häst, utan liksom litar på hästens styrka och bunnar på bra sätt när han ber om det över uppåt. Så en bra prestation av Riccardo Bianchis häst, och vill man att plicka in den hästen som vinner, och det är faktiskt Riccardos första kustseger i år. Det är roligt att träna hästar, men det är kul att man fick vinna själv på V86. Ja, men han går ju ut där i ett läge och han tar sig ju med lätthet förbi Cashbore som har mer eller mindre skenat där framme. Men Cashbore är ju faktiskt med på linjen om tredje priset här ändå, så att han håller väl ändå förtjänstfullt kvar. Ja, det gör han, och det var ett ojämnt lopp. Men han gjorde det jättebra för, jag tycker, som vi sa, Riccardo Bianchi gjorde det bra. Sen måste vi passa nu med 5 Spotlights Vixer, hoppa tyvärr 800 kvar, satt i rygg på den här nummer 4. Avslutade bra sen i skymundan. Eskil, tack för ikväll. Bästa prestationen. Vem landar du på då? Nej, jag måste ta av hatten för Per Nordström. 3 stycken är så till start i Sveriges största 2-1 på dem. 1, 2.